Tervetuloa. Nyt mennään. Ska jag kolla på dig eller ska jag kolla? Jag kollar på dig. Thank you very much. Det är jag, Clara Molin, kapten Sirius. Är det bara, behövs bara en tagning. Mathilde Kost, Linnea Brown. Let's go. Det rullar. Oj. Atte. Du måste tänka. Skulle man säga Ljung? Jag tycker Jonna kan vara jävligt rolig. Jonna Wu. Torchby. I would say Maya. Oj. Oj. Jonna Wu. Vad svårt. Natta. Mina är ganska dåliga. Virve. Jonna. Är det någon som smärar? Selma. Mycket egen tid där. Den var svår. I would say... Maya. Vivi Bjerkfeldt. Skulle nog ändå säga... Coach V. Jag vet fan inte. Virve. Virve. Alla dagar. Virve. Isa, tror jag. Basse. VVB. Exakt. Speciellt dragskap. Enkelt. Clara Molin. Clara Molin. Maybe Kolle. Matilda Nilsson. Matilda Nilsson. Nilsson. Matilda Nilsson. På gymmet. På gymmet? Oj. Oj. Isabella. Den var svår. Klara låter nog ganska mycket. Klara? Ja, jag vet inte. Ja, för det är så tunga vikter. Vill du bara se? Skulle jag säga Klara för den också? Maja Brodin. Nej, men hon härjar ju alltid. Vadå? Oj. Oj. Det är också Matilda Nilsson. Maybe. Den går nog fan också till Nilsson. Selma. Matilda Nilsson. Amanda Ljunggren kanske. Eller Jonna. Eller Nilsson. Alltså överlag. Nej, jag har ingen aning. Allting. Att kolla på alla matcher hela tiden. Ja. Basse. Det är bara en aura hon har. Nej, men vänta. Säg om den. Ja, det vill säga Natte. De är riktiga nördar. Vi är inte så mycket för statistik. Det är ju de. Vi är bara innebandyintresserade. Atte. Atte. No, Atte. Sillä on kaikki tilastot hallussa ja se on tosi, tosi pikkutarkka ja tosi kiinnostunut pienistä asioista. Jag skulle nog säga Visen. Jag känns bara som att hon har koll på alla lag överallt och ingenstans. Så är intresserad av hur det går i matcher. Nej, men det är ju liksom taj. Klara eller Virve? Virve, Virve. Annars skulle jag säga Atte mot. Och Visen. Jag byter. Atte eller Visen. Tack snälla. Out. Vi är klara. Tack. Jag har jobbat. Tack.